Ja, nu skulle vi egentligen ha visat Helenius hörna, men tyvärr så verkar vi ha råkat ut för tekniska problem. Så istället så får ni hålla till godo med ett gammalt avsnitt av Det okända. Gudrun flyttar in i sitt hus 2003, men det som skulle bli en dröm förvandlas snart till en mardröm. Jag tror att det är en man. Vet han att han är död? Ja, det är osäkert. Jag mår extremt dåligt just nu. Vad extremt dåligt jag mår! Jag hör någonting nu. Jag ser en man. Hallå, hej. Vi kan köra. Men inte du död? Nej, alltså, programmet. Vi kan köra. Men... Jo, men det är min tid. Ja. Hej. Hej då. Hej. Nu är han borta.